1203 Handlar om uh, prika in A, B, C och D i ett system. Vilken figur bildar sträckorna A, B, B, C, C, D och D, A. Ska vi titta på den. Eh, Okej, okay. då tar vi A51 Alltså 5,1, då är jag där. Jag har min punkter. Eh, 5 negativ 1, det är fortfarande samma x men jag har här. Och som ni ser nu så har jag också negativ 5 och negativ 1. Det har jag där i C och sen i D, negativ 5 och 1. Ni ser redan vilken figur det är men jag ska göra så här så att ni ser. itu bisa daerah daar rectangle